lektion istället för live-lektion. Det vi ska ägna den här lektionen åt, det är olika typer av byten. Framförbyten, vindbyten och bakombyten. Vi ska också kika på hur man lär in långhoppet. Men vi börjar med de olika bytena. Och det bytet vi ska börja med, det är framförbyte. Framförbyte är ett byte man använder när man vill få in hunden på sin andra sida, kan man säga. Eller man vill svänga hunden tillbaka. Ett framförbyte går ut på att man gör tre steg. Så man kommer mot hindret, skickar hunden, tar fram andra benet och så vänder man om. Så är det färdigt. Så tre steg är ett framförbyte. Och när man har vänt om då så fångar man upp handen, i mitt fall här nu då, i min vänstra hand. Så jag kommer med hunden i höger hand, skickar på hindret, tar fram, vänder runt och tar emot i min vänstra hand. Nu har jag ställt upp, eller det står två hinder här som passar väldigt bra att träna framförbyten på. Så jag ska visa er både hur man svänger på båda hållen helt enkelt. Jag tycker också att det är väldigt bra när man ska göra en sån här skarp sväng, då att man använder sitt svängord som vi har tränat in på hinder. I mitt fall då sväng och back. Så jag ska visa med Digga hur det här kan se ut. Kom gubben. Belönar ni då i den handen som ni skulle ta emot hunden med om ni hade fortsatt i banan. Så att belöningen kommer från rätt hand nu då. Bra, då tror jag att ni har förstått principen för framförbytet. Så då vill jag att ni filmar och skickar på, lägger i vår Facebookgrupp då som vanligt. Så ska jag kika på det och ge er feedback. Bra! Där ligger jag.